Det här är Studio Oddset Hockey Weekend. SM-guld till Luleås damer, vann femte avgörande finalen. Frölunda klart för semifinal, tog Växjö i fyra raka och hett Norrlands derby när Hockeyallsvenskans semifinaler inleds. Luleå är svensk mästare för damer. Det blev seger i den femte avgörande SM-finalen mot Brynäs på bortaplan. Hemmalaget inledde oerhört darrigt och Luleå ledde med 3-0 redan efter drygt 10 minuters spel. Sen hämtade sig aldrig hemmalaget och Luleå kunde vinna med 5-2 och ta sitt fjärde raka SM-guld dessutom inför rekordpubliken. 7765 åskådare, den högsta siffran i damernas högsta serie genom historien. Frölunda är som första lag klart för semifinal i herrarnas slutspel. Detta efter fjärde raka segern mot Växjö. Den kom på bortaplan i Växjö med 5-2 och nu får göteborgarna lite vila innan semifinalerna börjar. Växjö alltså utslaget. Det här var också Sam Hallams sista match som Växjö-tränare. Han blir nu förbundskapten för Tre Kronor. Vi ska titta på matchserierna när det handlar om kvartsfinalerna i SHL-hockeyn. Så här ser det ut. Vi har torsdag den 7 april då, Växjö-Frölunda 2-5. Frölunda till semifinal med 4-0 i matcher. Färjestad-Skellefteå 4-1. Färjestad leder med 3-1 i matcher. Kommande kvartsfinaler, fredag 8 april, Rögle-Oskarshamn och Luleå-Örebro. Och på lördagen åker Färjestad till Norrland för match 5 i kvartsfinalen mot Skellefteå. Färjestad har kopplat ett rejält grepp om sin kvartsfinalserie mot Skellefteå. Imponerande seger med 4-1 på hemmaplan i Karlstad mot Skellefteå igår betyder 3-1 i matchserien. Och matchbollen laget nu åker upp till Skellefteå för returmöte. Och det är ett tuffare och lite annorlunda och slutspelstoppat Färjestad vi ser i kvartsfinalserien. Färjestad beskrivs ofta som det kanske mest spelskickliga laget i hela SHL. Men det är lite av ett nytt Färjestad vi fått se i slutspelet här. De smäller på ett helt annat sätt än de gjorde under grundserien. Och Skellefteå har inte riktigt hittat nycklarna för att låsa upp Färjestads intensiva forecheck och aggressiva spelstil. Två lag som egentligen känns ganska lika varann i sin spelstil är nu helt plötsligt ganska olika. Skellefteå går mer på skill, Färjestad går mer på fysiskt spel och får Skellefteås stjärnor ur balans. Hockeyallsvenskan är framme vid semifinaler och i den ena ställs Karlskoga emot favoriten HV71. Och i den andra har ett riktigt hett Norrlands derby där Modo möter Björklöven. Och det här är en serie som kan bli riktigt jämn, tuff. Och vår expert tror också att det blir en lång slutspelserie över hela 7 matcher. Modo mot Björklöven. Äntligen får vi se dem i en lång slutspelserie som vi hade hoppats få se 2020 när pandemin kom in och förstörde allt det roliga. Två extremt jämna lag på pappret som har matchvinnarmålvakter, offensiva backar i toppklass. Väldigt, väldigt bra toppkedjor också. Jag tror ändå att Modo drar längsta strået. Det gör jag, tror jag, för att de har hemmaplansfördelen och för att de är så otroligt stabila och har en väldigt, väldigt hög lägstanivå. Björklöven dippar lite mer än vad Modo gör och därför tror jag att Modo vinner den här matchserien, men det kommer gå till 7 matcher. Klassiska storklubben Djurgården förlorade kvalet mot Timrå och nu väntar spel i Hockeyallsvenskan för Djurgården. En stor besvikelse såklart, inte minst för gamle NHL-tuffingen och djurgårdaren Douglas Murray som har analyserat misslyckandet i kvalet. Folk har vunnit med olika spelsystem, men vem gör sitt eget spelsystem bättre? Och detaljerna fallerade för oss totalt. Det ska ju vara svårt att göra mål i slutspelet. De fick för enkla målchanser och vi bjöd på för mycket helt enkelt. Det kan man inte göra den här tiden på året. Sen självklart är ju PP och box blev viktigt. Mm. Djurgårdens plats i SHL-hockeyn tas alltså av Karlskoga HV71, Björklöven eller Modo. När Studio Oddset Hockey Weekend är tillbaka så är det på torsdag nästa vecka. De är full fokus inför semifinalerna i SHL-slutspelet. Glöm också heller inte bort att Studio Oddset Hockey sänds i början på veckan och så reportageserien Road to SHL som vanligt med 2 avsnitt i veckan ifrån SHL-lagen. Stort tack för att ni har tittat. Ha en fortsatt trevlig hockeyhelg. Hej på er!